Alltså, just nu så är målet att etableras i elitserien, men man är ju dum om man inte satsar högre. Det är ju ändå på en hög nivå redan som det är, och såklart vill vi bli bäst i världen. Det vill väl alla som håller på oss. Kör! Kom igen nu då! Kör! Ja, kom igen! Snyggt spel! Det var Micke. Den sista stenen satt. Karla CK från Landskrona tog sig till elitserien. Lag Karlsson består förutom skippen Ditte av Frida Lideberg, Mikaela Törnqvist och Kristin Svensson. Det var någonting vi har siktat mot, och det var kul att få nå det målet också. Vi har varit elit sedan en gång tidigare, vilket gjorde att vi ville såklart dit igen. Gav mer press och väldigt nervös helg när vi spelade. Men allting tyckte jag klaffade bra, och det var en fantastisk känsla när sista scenen satt och vi var uppe i elitserien igen. Kom igen Mikaela, kör! Kontinuitet, träningsvilja, gemenskap. Tre nyckelord för det som varit och till det som kommer. Vi har jättekul ihop, vi har känt varandra jättelänge och vi vet var gränsen går, vad man kan säga, vad man inte kan säga. Och ja, det funkar jättebra. Vi är fyra stycken med väldigt starka viljor, om vi säger så. Och då, när det är fyra viljor i spel, då är det skippen som bestämmer. Ja, så ska det ju vara. Det är så hos er också. Ja, men ibland kan det bli konflikter, men det är så det hör till, va? Jag lyssnar mycket på vad de säger, vill jag tro själv i alla fall. Men ja, det blir ju mitt ord som får bestämma om alla är oense i alla fall. Men vill alla de tre någonting så brukar vi gå på majoriteten. Jättefin fart, Micke. Mycket is bara. Och så var det där med framtiden och om drömmar. Det kan du fråga nog vem som helst, så säger alla OS, tror jag. Så är det. Så är det, åtminstone i lag Karlsson. OS. Helt klart OS. Får bli OS 2018 i så fall, om vi ska snacka realistiskt. Men det är klart alltid varit en dröm som jag var liten. Curla. Men det betyder träning, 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 träning och träning och träning igen. Orkar du med det? Ja, det gör jag. Det orkar med det idag som det är idag, och man offrar mycket redan, och skulle jag behöva offra mer för OS så hade jag gjort det också. Hur tyckte du att 24HDs reporter skötte sig när han skulle prova på det här? Ska jag vara ärlig? Ja, det ska du definitivt. Nej, jag tyckte han gjorde det bra från sig. Om ni får se Sälen-klippet så är det bästa. Det här kan bli kanske det roligaste ögonblicket på hela er träning nu. Bambi på hal is, vem vet. Ja, jättebra. Men kolla! Är lite hård kanske. Jag fick ett försök till. Känner jag att tekniken inte sitter riktigt? Det är lite form. Va? Det är lite form. Ja. Kolla, jag tar den. Så snyggt! Man ska slita med mig på topp. Ja, vi saknar den fjärde kvinnan så att... Ja, det är bara ett alternativ, det är skönt att veta.